Hej och välkomna till Sverige Live, sista Sverige Live på TV Vision Sverige i 2019. Nyårsafton, titta på oss. Nu sitter vi här i studion tillsammans, alla tre programledare, Camilla och Amanda och jag tillsammans. Yes. Underbart. Så roligt. Och du är inte gäst, jag är inte gäst. Vi är ju alla gäster och alla programledare. Ja. Det är jättekul att sitta här tillsammans. Visst är det så. Och vi ska ha en fantastiskt bra kväll tillsammans med dig. Vi ska ju fira, eller fira det gamla året, inte fira, men hur säger man? Vi ska se tillbaka på det gamla året och så tillsammans med dig fira in det nya året när klockan är 12. Vi kommer att ha det så, så bra. Vi har ganska många sånger. Alla tre ska prata Guds ord, bara ge det som Herren har lagt på vårt hjärta. Vi ska ju prata om olika ämnen, det som har hänt. Amanda och Camilla, vad ska vi göra mer? Ja, vi ska prata lite om vad som har hänt i våra liv. Ja, precis. Gud har utmanat oss. Lite fakta, vad som har hänt i vår stad, i vårt land. Och vi kommer även prata lite, jag och Camilla, om ett program för kvinnor som vi har spelat in under året och kommer till och med spela in lite mer nästa år. Den heter Mitt i vardagen. Ja. Så det kommer vi få veta lite mer om. Och jag kommer prata lite grann om min resa 2019 som ledare för en missionsorganisation. Och sen på slutet så ska vi alla tre prata om vägen till Göteborg, till den här studion. Yes. Hur Herren har lett oss och hur han har öppnat dörrarna. Så när maten är kanske klar och ni kanske tittar, det kurrar i magen och kanske ni har ätit, men jag hoppas att de två timmarna ska bli till en välsignelse, för vi kommer att ha det så kul här i studion. Snart kommer glasen och om några timmar så firar vi in 2020. Underbart. Ja, förstår det. Tiden går jättefort. Ja, och vi är bara vackrare och vackrare. Och inte en dag äldre, eller hur? Nej, exakt. Jag hörde för någon dag sedan man kunde säga att man åldras värdigt. Ja, tyckte precis. Det var bra. Det är fint. Den tar vi. Och det är ingen botox, ingenting här. Så det är helt okej. Helt okej. Ja, vi älskar. Vi är närmare Jesu ankomst. Just det. Vi är närmare att se vår frälsare. Mm. Och det är ju fantastiskt också. Ja. 2020 kommer snart och innan vi börjar det här lilla samtalet mellan oss tre och tillsammans med dig så ska vi titta på en sång, och när vi kommer tillbaka så fortsätter vi samtalen. You let me love you more. It is all that I desire, won't you? Let me love you more. It is all that I require. Yeah, won't you let me love you more? It's my deepest heart's desire. Won't you let me love you more? Still more and more. Won't you let me love you more? It's
It's my deepest heart's desire. Won't you let me love you more? Still more and more. And if I never walk on water, and if I never see the miracles, and if I never hear your voice so loud, just knowing that you love me, it's enough to keep me here. Just hearing those words, it's enough, it's enough to satisfy. Välkommen tillbaka igen. Jag tänker innan vi går vidare på det här nyårsafton, då vill jag gärna dela ett Guds ord med er. Jag ska läsa först ifrån Jesaja 43, vers 19. Och när jag läser de här orden, jag tänker att det är lite att så kan vi tänka om det året som har varit. Nu är det 2019 och snart ska vi gå in i 2020. Och de här orden som var skrivit för så många tusen år sedan, jag tror att de ändå kan tala till oss just här och nu idag. Jesaja 43, vers 18 och 19. Tänk inte på det som har hänt. Bre er inte om det som var förr. Se, jag gör något nytt. Redan nu visar det sig. Märker ni det inte? Jag ska göra en väg i vildmarken och strömma i öknen. Och det är ord som Gud talar till sitt folk. Och det kan verka lite märkligt. Ska vi inte titta tillbaka? För det är mycket det vi ska göra ändå under kvällen. Titta tillbaka på det året som har gått. Och men när jag säger de här orden och läser upp dem, jag tänker att vi kan se det som har varit. Det goda, det som har varit svårt kanske under 2019. Jag vet inte vad du har haft för år. Det har varit många spännande saker för mig. Det har varit blandat. Jag vet inte hur det har varit för dig. Men det jag tänker på att Gud vill, han har alltid någonting nytt för oss. Oavsett vad vi har haft för år, då vet vi att Gud säger, se jag gör någonting nytt. Jag tror att han vill att vi ska veta det när vi snart går in i 2020. Att vår Gud, han som är en levande Gud, han är detsamma igår, idag och imorgon. Och han vill göra någonting nytt i ditt liv. Och kan säga redan nu det visar sig, ser du inte det? Ibland ser vi inte det som Gud gör, för att ibland tänker vi för mycket på det förflutna. Vi tänker för mycket tillbaka på det som är svårt eller jobbigt. Eller till och med det som har varit bra. Ibland även det som har varit fantastiskt kan också hindra oss från att gå in i det nya. Kanske vi kan vara lite bekväma. Jag vet för mig själv, jag gillar egentligen att vara i den liten trygg plats. Jag gillar inte att bli kastad ut av mina trygghetszoner. Men jag har märkt att Gud, han är väldigt bra på det. Att kom igen nu, nu vill jag att vi ska göra någonting nytt. Och då får man springa efter honom och bara lita på att han är god. Och jag tänker, du som tittar ikväll, du vet själv vad du har haft för år. Och visst finns det olika säsonger i livet. Jag tänker på Ecclesiastes 3, från vers 1 står det. Allt har sin tid. Det finns en tid för allt som sker under himlen. En tid för att så, en tid för att dö. En tid för att plantera och en tid för att rycka upp det planterade. Och sen går det vidare. En tid att gråta och en tid att skratta. En tid att sörja och en tid att dansa. Och kanske ditt år har haft en del av de här sakerna. Kanske det har varit skratt, tårar. Det kanske har varit
en tid av sorg eller det har varit en tid där du har kunnat jubla. Men i allt detta, glöm inte att din far i himlen, han tar dig handen in i nästa år och han har någonting nytt för dig. Var inte orolig. Det är det sista jag vill lämna med er. För många gånger när vi tänker på det som ska komma kan vi bli oroliga. Jag vet själv, jag kan vara det ibland att tänka, men hur ska det gå? Hur ska det lösa sig? Men då vill jag verkligen bara lämna er med också ett sista Guds ord här från Filipperbrevet 4:4. Gläd er alltid i Herren. Än en gång säger jag, glädje. Låt alla människor se hur vänliga ni är. För Herren är nära. Bekymra er inte för något. Utan låt Gud förveta era önskningar genom bön och åkallan med tacksägelsen. Då ska Guds frid som övergår allt förstånd bevara era hjärta och tankar i Jesu Kristus. Och det är verkligen min bön för er. När du går in för det nya året och även de här timmarna som finns kvar. Har du bekymmer, har du saker som har hänt, ta dem inför Gud. Du kanske kan ta en liten stund i bön där du bara lämnar dem. Dina bekymmer, dina tankar och även saker du är tacksam för inför Gud. Och då vet du att hans frid som övergår allt förstånd, den kommer komma över dig. För Herren är nära. Så titta inte tillbaka till det som har varit. För Gud, han gör någonting nytt i ditt liv. Thank you.
Nu ska vi prata lite alla tre tillsammans. Jag bara undrar, hur har ni haft det nu de här dagarna inför förberedelserna och så? Var det hektiskt? Ja, det är ju alltid så, tycker alltid jag. Så, ja. Man skulle behöva liksom några timmar till per dygn. Ja, och jag känner lite hungrig också, så måste vi får äta snart igen. Ja, man har ätit så mycket vid jul också. Ja. Precis, en massa knäck. Och, men tänk att man blir hungrig igen. Jag hoppas att man blir hungrig efter Guds ord också. Precis. Och det är ju en bra hungersnöd, när man verkligen vill ha mat. Ja. Men vi ska inte prata om detta nu, just detta, utan vi ska prata om det som har hänt runt omkring oss och hur Gud verkar i vår omgivning. Mm. Och du har lite fakta som du kan ju dra lite jag och kolla. Jag försökte vända mig till lite organisationer runt om i Sverige och Göteborg, även kyrkor, bara för att det är så härligt och vi vet att Gud gör väldigt mycket. Ja. Och det händer oerhört mycket. Jag vet många som går församlingsplanteringskurser och det är underbart. Mm. Vi vill starta nya kyrkor i vårt land. Det behövs. Och så om man går till julshower och sådär så vet jag att Hillsong har haft två konserter där man har fyllt hovet i Stockholm två gånger. 10 000 besökare. Wow. Och i Partille Arena här i Göteborg, utanför Göteborg, så har vi fyllt två konserter också. Med 5 000 sålda biljetter. Så det är fantastiskt. Mm. Och 1000 volontärer har gjort detta möjligt. Oh. Det är helt underbart. Mm. Och det är så kul. Jättekul. Att jag själv hade med både leverantörer och vänner, gäster som vi bjöd på den här konserten. Och de blev så berörda. Mm. Men det är klart, det är någonting, du är inte kyrka, nej, men det är ändå budskapet ja, når fram, precis. Eller hur? Ja, precis. Man är på en arena och det är väldigt hög nivå på alltihopa, så att det är fantastiskt. Och julens budskap är ju alla, liksom, man vet vad det handlar om. Ja, exakt. Men det var en fantastisk fin appell som vår pastor Andreas Nilsson höll och det var underbart. Mm. Många bröda. Mm. Så det är härligt när vi får göra det. Om vi går vidare så har vi Hope for this Nation. De har varit med flera gånger på Vision Sverige. Härliga så människor. Underbara tjejer. Och de verkligen har passion och hjärta för evangelisation. Mm. Och går ut på gator och torg och vittnar och ber. Och där har vi lite fakta. Man har fått be med 33 personer till frälsning 2019. Det är underbart. Mm. 203 personer har upplevt helande i sina kroppar. Vad härligt. Det är underbart. Men de är så otroliga. De bara går på stan. Ja. Och så, hej, hur mår du? Ah, inte så bra. Får jag fråga, vad är det som är inte bra? Och jag har ont här och här. Får jag be för dig? Mm. Ja. Och de säger att det är inte många som säger nej. Nej. Nej, precis. Det är så bra. Eller hur? Men det är alltså, öppet. Det är öppet. Ah. Även om man inte är troende, även om man inte är kanske ateist eller så. Men när du får den här direkta frågan, får jag be för dig? Ja. Om du har ont. Det är väldigt få människor som säger nej. Nej tack. Nej, tack. Precis, det är gratis. Kostar ingenting. Precis. Och så är det Jesus som gör det. Och så blir det bara, nej men hallå, jag har inte ont längre. Nej, vad är det precis som har hänt? Ja. Men det är Jesus som helar. Ja, då blir det helt öppet. Ja, men det är ju fantastiskt. Ja, och jag vet när uppe i Stockholm, då var de med på ett program innan sommaren. Och jag frågade om hur är det för människor som kanske är troende men inte så vana att be för helande. För det är fantastiskt att höra sådana här siffror. Men jag, kanske några kan tänka som jag, vågar jag be för de sjuka? Alltså gå ut på stan, det kan kännas som ett jättestort steg för många troende. Fast man älskar Jesus, men man kan kanske bli lite blyg. Men de sa att de tar med folk och då kan du bara följa med. Det är ingen press att du måste be för någon, men du kan bara titta. Mm. Och då väcks tron. Mm. Då väcks frimodighet. Mm. Och jag tyckte det var så fint att vi kan, Gud vet, vissa människor är mer frimodigt än andra, men alla är vi kallade. Mm. Att be för de sjuka och tala, men man kan ta det gradvis. Ja, att de tar med dem som är lite mer blyga. Ja, visst var det ett äldre par som de berättade om som var med, som sa, vi vill gärna. Det är ju lätt att man tänker att det är ungdomar som ska gå ut, men det är för alla. Oj, även de äldre. Även de äldre. Och jag vet att de var helt sådär berörda och
först lite avvaknade och tittade på, men sen tror jag de själva vågade be. Mm. Och när man får se att det händer. Ja. Gud helar, det är jag gör. Alltså. Men jag kan tänka mig, du vet, om de är äldre. Mm. Kanske på 80-talet så var de 30-40 år yngre. Ja. Och kanske det första kärleken för Jesus. Mm. Och då gick de ut på torget och sjöng Pärleporten och du vet på 80-talet. Ja. Och nu kanske dalare och det händer inte så mycket. Och så kommer några ungdomar som säger, kom igen nu, nu ska vi göra det igen. Ja, ah, det är ju jättehärligt. Ja, man blir så peppad när man... Jag blir peppad nu. Ja, ja, men ska vi ut på gatan? Sen har vi Räddningsmissionen. De jobbar ju framförallt här i Göteborg, har jag fått siffror, med att hjälpa hemlösa. Mm. Och det är ju tyvärr, jag tror att det är 5000 som är hemlösa i bara Göteborg. Oh. Och jag kan tänka mig att det är ännu mer i Stockholm. Det är ju fruktansvärt. Mm. Mm. Men de serverar 150 frukostar varje dag. Nej. Om man gör en snabb beräkning här så landar vi på 50 000 frukostar under 2019. Det är underbart. Wow. Ja. Vilka? Och det är volontärer också? Ja, volontärer som hjälper till. Ja. Mm. Man kan läsa mer på deras hemsida. Det är väldigt mycket att folk skänker pengar och skänker även tid. Mm. Men eller hur, vi måste ju verkligen lyfta upp svenska folket. Mm. För när det är på TV4 och de är alltså akut, man vill ge och hjälpa. Det är ju, och jag menar bara för två år sedan, det var någonting som jag kommer inte ihåg vad det var. 70 miljoner kommer bara på en kväll. Just det. Alltså man vill hjälpa och de volontärer som varje morgon lagar frukost till hemlösa. Underbart. 150 frukostar varje morgon. Ja. Wow. Och det finns ett behov, man ser det. Vi behövs, kyrkan behövs, vår kristna. Och alla bidrag är ju tacksamma. Mm. Så finns det en organisation som heter Talita som jobbar på Rosenlund här i Göteborg. Och det är ju mot gatuprostitution. Mm. Och där har man varit i kontakt under året med 25 tjejer ungefär. Det är både Göteborg och Stockholm. Och majoriteten har faktiskt blivit räddade av polisen ur människohandel av dem. Och bort från gatan, trafficking. Och polisen har då kunnat köra dem till deras skyddade boenden. Så att Talita-organisationen har hemliga platser kan man säga för de här kvinnorna. De behöver ju verkligen försvinna från hallickarna. Och det är ju fantastiskt. Underbart. Och sen har de ett nästa steg som jag tycker är fantastiskt. Det är att de har ett rehabiliteringsprogram. Där man går under ett år som tjej och där får man liksom traumaterapi, man får hjälp med sjukvård, komma in i svenska samhället. Många av dem är ju inte från Sverige ursprungligen och de har liksom kommit hit och blivit lovade jobb. Just det. Och sen så snos, man tar deras pass och de har ingenstans och kan inte lämna landet. Nej. Och hamnar inlåsta i lägenheter och så där. Fruktansvärt. Men då har man kunnat hjälpa så många. Och flera svenska tjejer i 20-årsåldern har även kunnat lämna prostitution. Underbart. Det är fantastiskt. Ja, det är så. Ja, det går inte att ta in, vad fruktansvärt. Nej. Det är vår tids största slaveri, prostitution. Ja, precis. Mm. Och så bra att de också tänker lite längre också. För det är lätt att man tänker, nu räddar vi dem. Men sen måste man få verktyg för att få ett nytt liv också. Och bearbeta oftast. När man hamnar i en sån situation, det är på grund av saker som har hänt en. Man har inget värde. Nej. Så själv så man får bygga en helhet. Så det är så otroligt vackert och fint. Och där tänker jag, vi som kyrka har en enorm jobb att göra också. Många gånger bara genom att älska människor. Mm. Att bara det i sig kan ge ett värde. När vi speglar någonting, du är älskad, du är värdefull. Mm. Jesus ser dig, det kan förvandla. Jag vet själv, jag var inte i prostitution, men jag var en väldigt trasig tjej. I 20-årsåldern kom jag till tro. Och det jag vet, det var just den här ovillkorliga kärlek. Och även den kärlek jag mött från andra troende. Som de kände själv att vi har inte så mycket att ge. Men det var just den kärleken som totalt räddade mig och gav mig en känsla av självrespekt faktiskt och värdighet. Mm. När ni berättar om detta så glömmer jag aldrig, det var kanske 5 år sedan. Jag ledde ju lovsången i kyrkan och så vi övade innan kyrkan då. Kanske klockan var 9 på morgonen. Och så precis när jag var klar och så tittade jag runt och så ser jag en tjej. Det var ju sen november månad. Tjej i trasiga jeans utan skor
utan sockar. Mm. Det blödde. Och så sitter hon och skakar i första raden. Mm. Och jag bara lämnade gitarren och så gick jag ner. Och hon tittade på mig och var jätterädd. Och jag bara, jag visste ingenting. Och så pratade jag svenska. Hon förstod inte. Mm. Och det började, hon började dregla. Hon var så drogpåverkad. Mm. Men till slut, för att förkorta hela historien. Hon sprang ifrån en hallig. Hon var ju från Polen. Mm. Och sprang hela natten från Göteborg till Stenungsund. Gömde sig och tappade skor och sockar och det var kallt. Och då såg hon korset. Wow. Så hon gömde sig, du vet, i Stenungsund där, i den här lilla skogen där. Hon gömde sig och väntade på att någon ska öppna. Mm. När vi öppnade kyrkan, då sprang hon in. Wow. Och då kunde vi hjälpa henne. Mm. Tre dagar efter är jag på väg till missionsfältet. Jag är på Landvetter. Plötsligt så ser jag henne med hennes mamma. Så de kvinnorna som hjälpte henne då, de kontaktade hennes mamma. Så mamma flög från Polen till Sverige. Wow. Och då var hon på väg tillbaka. När hon såg mig, hon gjorde bara så här. Ja. Och du vet, inget, jag kunde inte prata eller någonting. Så den lilla akten av att kunna vara vänlig. Men det här korset. Det är korset gjorde som susen räddade. För henne. Wow. Där kan jag få hjälp. Ja. Och så fick hon hjälp. Så vi ska vara stolta över vad Jesus gör. Yes. Det var ju naturligtvis jättetragiskt vad som hände henne. Mm. Men som du säger, det finns tusentals sådana. Mm. Mm. Just det. Som vi inte känner till just nu. Nej. Men de finns precis. Där. Ja. Ja. Absolut. Så de organisationer som Talita. Fantastiskt. Underbart. Ja. Och de samarbetar ju lokalt med både polis och sjukvård och så. Så att det är väldigt, väldigt proffsigt. Mm. Och de behöver mycket, mycket stöd. Mm. Tänker jag. Det är det värsta man kan vara med om, tänker jag. Ja. Yes. Och så har vi lite Rescue Mission som håller till i Mölnlycke. Mm. Där Mike i spetsen. Ja. Gör ett fantastiskt jobb där med sin second hand och... Mm. Hjälper människor. Mm. Ja, underbart. Ja. De brukar ju ha julafton. Så samlar de in de som är hemlösa. Ja. Och så bjuder de på mat. Mm. Och det gjorde de även i år. Ja. Så det var ju helt fantastiskt. Mm. De kan inte betala, men Mike säger, det spelar ingen roll. Vi bjuder. Ja. Bara kom in. Ja. In i värmen, in i familjen. Mm. Och det är säkert många andra som gör det också på det viset. Precis. Så det är det här Kristi kärlek. Vi måste dela med oss. Ja, precis. Det som Herren har gett oss, vi ska ju ge till andra. Och jag vet inte hur du har det. Precis som Amanda sa när hon gav Guds ord. Du kanske är ensam idag. För det är ju inte så ovanligt att man är ensam. Jag blev kontaktad på julafton och innan jul då, från en främmande man som frågade mig, bara, hej, får jag vara din vän på Facebook? Och jag bara, okej. Okay. Och så frågade han, hur ska du fira jul? Med familjen, tänkte jag. Jag vet inte vem det är, så man är lite försiktig. Mm. Och så jag tänkte, om vi kan fira tillsammans. Och då tänkte jag, hur menar du? Nej, men jag är ensam. Jag har ingen. Det är verkligen... Ja, det tar tag. Det finns säkert många som inte kan... Som är ensamma vid nyår också. Mm. Mm. Men då är det superbra om du tittar på Vision Sverige. För nu är vi tillsammans här. Och jag hoppas att den här känslan av att du är en av oss. Att vi flyttar in i ditt hem där du än är. Så att vi tillsammans ska... bara lämna 2019 och komma in i 2020 tillsammans med dig. Ja. Mm. Hade du något annat? Nej, det var den informationen jag hade fått. Men jag vet ju att det händer ju oerhört mycket när det gäller att man vill starta nya kyrkor. Alltså det har ju varit ganska jobbiga siffror i Sverige där man lägger ner väldigt mycket kyrkor. Ja. Men nu håller trenden på att vända. Amen. Att man vill plantera nya kyrkor och... Det är, jag har inga siffror, men jag vet att det är mycket på gång. Halleluja. Ja, ja, det är underbart. Ja, men hörni, nu ska vi titta på en sång igen. Och sen när vi kommer tillbaka så ska vi fortsätta med ett annat tema. Jag har ingen särskild del.
Ja, vilken underbar sång. Jag är en välsignad man. Jag ser också två välsignade kvinnor här. Och du är också välsignad. För att Jesus älskar dig. Han vill verkligen att du ska tillhöra honom. Han vill vara din fader. Så att du ska också bli välsignad. Nu fortsätter vi vårt samtal med ett helt annat tema. Nu är det så här att i Vision Sverige så har vi gjort lite extra små program. Lite. Och jag vet att ni har gjort fantastiska program, en serie som heter vad? Det heter Mitt i vardagen. Ja, precis. Ja, för vi ville verkligen skapa program för kvinnor som, och ta upp aktuella ämnen som handlar om just hur är det att leva för Jesus mitt i vardagen. Ja. Eller hur? Vi vill inte sitta där vi två, för vi sitter där jag och Camilla och vi tar upp ett ämne. Vi pratar om det ungefär 25-27 minuter varje avsnitt. Mm. Men vi vill inte sitta där som att åh, här kommer vi och vet. Vi vill säga, låt oss ta upp saker som vi verkligen kan brottas med. Ja, och som vi själva har brottats med. Precis. Och det, man känner lite, tänk om det här kanske fanns när jag hade småbarn. Precis. Vi pratade om ett avsnitt handlar om det. Kan man tjäna Gud med småbarn? Ja. För det är utmaningar med det. Mm. Och det kan man. Men man får vara lite planerad och strukturerad. Och sen är livet i säsonger. Så att, vi vill att den här programserien ska vara något som möter alla. Oavsett vad man är för ålder. Mm. För jag menar, det heter ju mitt i vardagen. Mm. Och mitt i vardagen så kan vad som helst hända. Precis. Och man går igenom allt möjligt. Och det är jättebra. Det är brett tema också. Som ni kan prata om jättemånga saker. Precis. Ni har pratat om ganska många olika tema, eller hur? Ja. Eller gjort program. Ja. Det har vi. Vi spelade in, var det 14 avsnitt på två dygn. Ja. Det var spännande. Men vi tog upp många olika ämnen. Vi tog upp det som ligger på vårt hjärta just nu, men det vi tog upp om relationer, om stress, hur hanterar man stress i vardagen, att få ihop det här livspusslet. Vi pratade om gränser, kan man säga nej som troende? Ja. Vi tyckte det var en aktuell fråga, för att ibland kvinnor kan ha svårt, man vill göra så många saker. Okej, hur kan vi säga nej på ett bra sätt? Vi pratade om andens frukter tog vi upp, vi pratade förlåtelse. Ja, det är hur mycket som helst. Ja, tankar. Hur kan vi hantera våra tankar i vardagslivet? Och då använder vi både Bibeln och sen tar upp lite exempel från våra liv. Mm. För att försöka kunna nå hjärtat till hjärtat. Mm. Mm. Så, precis, och det är ju mer ett samtal och bibelstudie kan man säga. Mm. Att vi liksom lyfter ämnen och vi har frågat Gud, vad är det du vill säga kring det här? Och det är väldigt lättsamt och avslappnat. Men jag såg programmet och så ni sitter ju i ditt hus och så fint. Och bara två soffor och så lite kaffe kanske och lite och biblar och lite. Men det är just det mitt i vardagen när två väninnor träffas. Och så kan man verkligen bara prata om allting och det är så avslappnande. Det är jättekul. Vad skönt att det ser avslappnat ut. Ja, det gör det. Precis, ja visst är det så. Men ni är ju inte stressfulla människor utan ni är ju avslappnade också. Så för det mesta. Men det är också, vi insåg när vi gjorde programmet att jag och Camilla har känt varandra i över 20 år. Och vi märkte att när vi pratade om de här ämnena, att det som vi har levt om, vi har erfarit många av de här sakerna ihop. Att vi märkte att det här gör vi inte bara ett program nu. Vi talar från våra liv, vår erfarenhet och även när vi talar om bön. Det ligger väldigt nära vårt hjärta. Vi var i en kvinnobönegrupp ihop i många, många år. På måndag kväll var det klockan sju till nio och då bad vi några kvinnor och det var verkligen någonting som är väldigt fint när kvinnor kan komma samman som män. Men det blir en väldig kraft och vi också genom den tiden, vi lärde oss och håller på att fortsätta lära oss att be. Men det var väldigt skönt att se att alltså, när man pratar om saker, det ska vara förankrat från hjärtat. Just det. Från det som vi har upplevt. Precis. Ja. Ja, vi har förberett ett klipp då, som vi ser just nu. Och så ser det ut. Det är vignetten och så mitt i vardagen. Mm. Så tittar vi lite grann. Hej och välkomna till Mitt i vardagen.
Idag ska vi prata om tankar. Varje dygn så passerar ju enorma antal tankar i våra skallar. Och en del är negativa om oss och en del är positiva. Men vi ska fokusera på vad Gud säger om våra tankar. Amanda, jag tänkte att vi börjar med att läsa ett bibelord. Ja, det gör vi. Mm. Ja. Jag läser från Jesaja 55, vers 18. Mina tankar är inte era tankar, och era vägar är inte mina vägar, säger Herren. Nej, liksom himlen är högre än jorden, så är mina vägar högre än era vägar, och mina tankar högre än era tankar. Mm. Det där är fantastiska ord. Det som är utmaningen med det där, tänker jag, det är att man gärna tänker negativt. Man tänker negativt om sig själv eller om sin framtid. Och så vill Gud hela tiden att vi ska tänka högre och större än det. När jag tittar på klippet, då har jag i mina tankar gått tillbaka till sommaren. Precis, det var i somras att vi spelade. Lite mer brunbrända. Ja, precis. Men snart vänder det. Ja. Snart är vi i 2020. Ja. Eller 2020. Ja. Men vi ska ju också prata lite grann om vad vi gör också i Vision Sverige. Mm. De andra, vi har ju vänner i Stockholm. Där är ju Kristoffer också som går ut och så har han ett litet program som heter Tro i vardagen också. Yes. Mm. Och då har han olika människor på 3-4 minuter som pratar lite om tro. Mm. Sen har vi Marco med Business School, som pratar lite grann om hans idéer om hur kan man känna Gud och gå igenom genom business, företagande. Mm. Mm. Så har vi Per-Olof Eurell. Mm. Kan man tjäna Gud och genom pengar? Ja. Ja, och det är helt fantastiskt. Ja. För Gud har skapat oss, han gav oss idéer, han gav oss talenter. Mm. Varför kan vi inte vara rika och tjäna Gud? Precis. Mm. Det är ju fantastiskt. Mm. Sen har vi Carl Gustaf Severin. Yes. Urgammal tro. Mm. Ja, de är fantastiska. Mm. Han sitter där med sin fru i köket, köksmiljön och bara talar ut det fantastiska. Mm. Och sen har jag gjort Servolution. Yes. Ja. Det är också ett program, serie med enkla människor som bara bevisar att det är inte en revolution. Utan att tjäna, att betjäna människor genom tjänandet. Ja. Och det är ju det här. Och sen har vi Mikael Lahtinen som också har lite undervisning. Så det händer mycket på Vision Sverige. Ja, det gör det. Så det är ju både här i Göteborg och sen Jonas har också, han som predikar ute, han har också ett serie där han predikar och talar in Guds ord. Mm. Har jag missat någon? Det finns nog väldigt många. Man kan gå in på hemsidan och se program, tablå tror jag. Mm. Och där ser man väldigt. Och vi ska säga det att man jobbar på en ny hemsida där det ska lättare att hitta gamla program. Just det. Det finns på YouTube också, eller hur? Ja, det kan vi också. Mm. För varje program som vi gör så laddas det upp live på Facebook och YouTube. Mm. Och så vill man titta på oss på TV, då går det igenom Viasat och Kanal Digital. Mm. Och det är ju så många, och vi är ju, jag hörde den här siffran att ungefär mellan 10 och 50 000 som följer oss varje vecka. Mm. Bara genom Facebook och YouTube. Mm. Det är helt fantastiskt. Mm. Va? Mm. Mm. Vi når till 1,6 miljoner människor. Ja. Mm. Och tänk att Gud har gjort det genom oss. Ja. Genom enkla människor som gör små program, som gör vissa saker och Gud bara välsignar. Mm. Ja. Det tycker jag är helt fantastiskt. Det är jättehäftigt. Vi är inte så speciella, men vi älskar Jesus. Han är väldigt speciell. Han är speciell, ja. Och jag tycker det är väldigt roligt också att det är så många olika, både program och programledare, människor som, för att vi är alla olika. Så olika program kommer möta olika människors behov. Men jag tänker, Gud har skapat oss. Han har inte tänkt att alla ska vara precis likadana. Nej. Så jag tycker det är fantastiskt. Vi kan ha en bredd att nå ut till många olika. Mm. Just det. Ja. Mm. För vi är ju, som du säger, vi är ju i Stockholm, vi kan ju nämna dem. Vi älskar dem. Det är ju Kristoffer och så Ketty. Jonas, Mikael
och så Carl Gustaf Severin, och så är Marco och Per-Olof Eurell. Så det är de sju, men det är ju ungefär 3-4 som leder frekvent. Och så här i Göteborg, då har vi dig, Amanda, Camilla, mig, jag, Jonas och Björn. Så det är, vi är ju 5 här. Och vi står tillsammans. Vi älskar det här att vi sänder live både från Stockholm och Göteborg. Vilken glädje, och Gud är fantastisk. Vi är som en familj. Det känns verkligen så. Och vi träffas och vi ber. Och, nej, jag tycker det, jag älskar det. Det är verkligen ingen som vill vara bättre än någon annan här, utan vi är på samma nivå allihop. Och så måste vi nämna Gavdat, ja, vår chef. Ja, precis. Ni var ju i Norge. Ja, men jag kunde inte. Men genom TV eller mobilen så var jag med också. Men vad gjorde ni i Norge då? Och det var ju sån där, det var en hel dag när vi fick träffa alla partner runt om i Vision Norge då, som är mediedagen. Ja, mycket olika genomgångar och föreläsningar, och man kunde välja seminarium, man ville lära sig mer om det var produktion, klippning, det var studio, hur man bygger en studio, det var jätteintressant. Ja, ja. Precis. Ja. Så det var, jag vet inte hur många som var där, det var nog säkert 100 i alla fall. Ja, jag var med under några timmar. Några timmar där. Och helt fantastiskt. Det är ju så, när media är ju väldigt bra många gånger. Vi kan välja vad vi kan göra med medier. Media. Sociala medier är ju tillgängliga för oss. Det är bara vi som väljer vad vi ska titta på. Exakt. Och vad vi vill inte titta på. Jag är jätteglad att ni tittar på oss ikväll. För nu ska vi bryta för en sång, och sen efter den här sången så kommer Camilla med Guds ord. Och 2019 som vi lämnar snart. Ja. Halleluja. Nu tittar vi på en sång. Storms came raging in, when the rains beat hard upon me, I remembered your word, you were mighty to save, you brought me through to higher ground. When the storms came raging in, open me, I remembered your word, you were mighty to save, you brought me through to higher ground. Now I've got joy like a river, peace like a fountain, joy of the Lord is my strength. Now I can face my tomorrow, I'm braced for the race, all things are working for my good. When the trials came rushing in, like the fiery deaths of hell over me, I stood by your word, you were there right beside me, you set my feet on solid rock. Now I've got joy like a river, peace like a fountain, joy of the Lord is my strength. Now I can face my tomorrow, grace for the race, for all things are working for my good. Now I've got joy, peace like a fountain.
un unstoppable I am. Spreading His love is spreading everywhere. His word is spreading everywhere. Unstoppable I am. Like a fountain, the joy of the Lord is my strength. I've got faith for my tomorrow. I'm graced for this race. All things are working for my good. Då vill jag dela lite vad Gud har lagt på mitt hjärta de här sista timmarna som är kvar på 2019. Gud har pratat med mig om att han är en god far och att vi är verkligen hans barn. När man tänker på julen när man är liten så man längtar ju så otroligt efter julafton. Och som barn så tittar man på julkalender på TV och man har öppna luckor, man har en fysisk papperskalender och man räknar verkligen ner snart är julafton. Och ofta är det ju för att man som barn man vill ha massa klappar. Och jag tror att Gud han älskar det. Han vill att vi ska vara som barn, ha förväntan på honom. Han är en god Gud. Om man tittar så här och läser i Matteus 18 så finns det i kapitel 1 eller i vers kapitel 18 vers 1 så håller lärjungarna på att fundera lite på vem som är störst i Guds rike. Jag läser här. I samma stund så kom lärjungarna fram till Jesus och frågade: "Vem är störst i himmelriket?" Då kallade han till sig ett barn och ställde det framför sig. Och så säger han så här: "Jag säger er sanningen, om ni inte omvänder er och blir som ett barn, så kommer ni inte in i himmelriket." Den som ödmjukar sig, som det här barnet, han är den största i himmelriket. Och den som tar emot ett sådant barn i mitt namn, han tar emot mig. Det här är ju helt fantastiskt. Vad enkelt, men vad svårt på samma gång. Att bli ett barn, det är vägen in till faderns hjärta. Och ett barn, jag har ett litet barnbarn, hon är helt otrolig. Hon är så nyfiken på allt. Och hon är liksom totalt beroende av sina föräldrar. Hon är ju helt beroende av att man får mat, att man får kläder, att man blir omstoppad, nattad, man får välling. Och det är inget hon bekymrar sig för överhuvudtaget. Och Gud vill att vi ska vara likadana. Som vuxen så är det lätt att glömma. Man tittar på sitt CV och vad man presterar och man ska vara framgångsrik. Men i Guds rike är det precis tvärtom. Det märkliga är, om man fortsätter läsa i Matteus, så dröjer det inte länge
förrän lärjungarna gör bort sig igen. Och det här känner ni igen. Det här är ett bibelord som man läser väldigt mycket i kyrkorna när det handlar om barnvälsignelse. Och det är från Matteus 19. Så bar man fram barn till Jesus för att han skulle lägga händerna på dem och välsigna dem. Men lärjungarna visade bort dem. Då sa Jesus till lärjungarna, låt barnen komma till mig. Hindra dem inte, för himmelriket tillhör sådana som dem. Det var bara ett kapitel innan, bara några dagar innan tänker jag mig, som Jesus ställde fram ett barn och sa, ni ska bli som ett barn. Och så dröjer det inte länge förrän lärjungarna börjar dividera vem som är störst. Och så vill de inte ens att Jesus ska välsigna barnen. Men Gud, han tänker precis tvärtom. Låt barnen komma till mig, hindra dem inte. Han vill att du idag på nyårsafton sätter dig i Guds knä. Han vill vara din far. Han vill verkligen ta hand om dig. Jag tänker så här, vad kan vi lära oss av det här? Om man får frågan, har du någon förebild i ditt liv? Har du någon som du ser upp till? Då är det jättelätt att tänka på, ja, om man tänker på någon som är framgångsrik, som tjänar mycket pengar, eller Moder Teresa. Men hur många av oss har ett barn som förebild? Egentligen så är det så vi ska tänka, för det är vad Jesus uppmanar oss. Sätt upp ett barn kanske på ditt kylskåp, eller tänk så här. Det här barnet är totalt beroende av Gud. Och det är det han vill att vi ska vara. Det spelar ingen roll om du har gåvor och talanger eller inte, för att du är älskad oavsett. Om man googlar lite så kan man få statistik att barn, de skrattar 400 gånger varje dag. Och vuxna, sorgligt nog, bara 15. Och jag tänker så här, tänk om vi kunde bli lite mer barnalika. Skratta. Och jag tror att ett gott skratt förlänger livet. Det är verkligen så. Gud vill att vi ska vara nyfikna på livet. Att 2020 blir ett år där du får vara full av nyfikenhet. Gud har nya utmaningar, nya spännande saker. Och att vi ska skratta mycket, precis som barn. Det sista jag vill läsa, det är från Romarbrevet 8:15. Där det står att vi har fått barnaskapets ande. Ty alla som drivs av Guds ande är Guds söner. Ni har inte fått slaveriets ande, så att ni på nytt skulle leva i fruktan. Nej, ni har fått barnaskapets ande, i vilket vi ropar Abba, Fader. Nu lyssnar vi på en sång, så vi är snart tillbaka och fortsätter vårt samtal här med Soran och Amanda. Quiet my soul, I long.
Välkommen tillbaka. Åh, vilket underbar, vilken kväll alltså. Ja, ja. Och vilket ord du gav oss. Ja. Ska vi vara som barn? Ja, vi ska vara som måste skratta mer. Ja, 400 gånger skrattar barn och vi är bara 15. Ja, det är skandal. Men idag, ikväll ska vi skratta mycket. Yes. Det är nyårsafton, vi måste skratta jättemycket. Nej, men det är skrämmande tanke. 15 gånger om dagen bara. Ja. Och jag tycker det låter mycket ändå. Eller, nej, men jag tänker, jag undrar om man faktiskt skrattar 15 gånger. Det är inte varje dag. Nej. Det beror på människor. Ja, alltså, precis. Ja. Du kan inte se någon människa gå på stan och bara... Nej. Utan det blir ju, rör mig inte. Och nej, typ, nej. Ja, många. Men jag tror att sen kan man... Jag var på en sån här föreläsning, en skrattföreläsning faktiskt. Ja. Okay. Och det var så roligt, för hon sa att man kan faktiskt börja skratta. Alltså du behöver inte, utan du kan liksom framkalla skratt. Och det är så bra för din hjärna, för att du syresätter hela, ja. Liksom, ja, det är så bra. Så att man kan spela, titta på gulliga klipp och sånt där, bloopers. Och, och börja skratta. Och så börja skratta. Ja. Att det är jättebra. Och då försvinner stress också när vi skrattar. Så det är hälsotips här nu. jag kan skratta väldigt lätt. Alltså. Ja, du är bra på att skratta. Jo, men jag ser någonting och så min hjärna bara visar mig några bilder och så kan jag bara skratta. Jag glömmer aldrig, det finns på YouTube folk som duschar och så utedusch. Och så finns någon som gömmer sig och så... när de duschar och schamponerar håret så lägger de på. Jag har sett dem där. Jag tror jag hade dött nästan. Och det bara kommer mer och mer. Och så vänder man sig. Vi ska inte prata dusch nu, vi ska prata mission. För Gud använder oss här var vi än är. Men också, vi kan ju åka utanför svenska gränser. Huvudsaken är vad vi gör för Jesus. Du kanske också drömmer om att göra någonting för Jesus. Nu ska vi prata lite grann om vad har Herren gjort för oss i våra liv idag. Inte idag, 2019. Jag kan börja, om det är okej med er. Ja. Jag har tagit några bilder från 2019. Och jag måste säga, det här året, det har varit det bästa året hittills i mitt liv när det gäller mission. För det är så här att jag jobbar ju. Men så måste jag ta semester för att göra en sån här resa. Men Gud gav mig favör. Så jag kunde göra detta. Och plus att jag kunde vara tillsammans med min fru i 2 veckor också. Så hon var ju jätteglad att jag inte spenderade alla 5 veckor på missionsfältet. Så om vi kan börja med första bilderna. Det var ju ett mirakel. Jag kom in i Rwanda. Och jag träffade pastor faktiskt på Scandic här i Göteborg. Och han sa till mig, du Soran, kan du komma till Rwanda, till Kigali, till min kyrka och predika? Och jag bara, nej men han skojar. Och så titta nu på den här bilden. Ni ser att det är ju 3300 personer
på 3 möten, så det är nästan 10 000 personer. Och jag bara, är det sant? Jag nöp mig några gånger. För att vi träffades bara 20 minuter i Scandic. Och så säger han bara, kom till mig, till Rwanda. Och jag tänkte, Gud, ska jag ta det här steget i tro? Menar han allvarligt? Ska jag bara betala massa resor eller pengar för resor? Och så kommer jag och han säger bara, jag skojade bara, ja, du vet. Men ni såg ju bilderna. Det var helt fantastiskt. Vi predikade från måndag till söndag. 2 möten varje dag, på söndag 3 möten. Och så säger assisterande pastor, hur väl känner du våran pastor? Och jag bara, nej men 20 minuter. På ett hotell i Sverige. Ja. Och han bara, är det sant? Ja men det är sant. För att det har aldrig hänt att någon som besökare får en vecka. Ibland så får man bara 20-30 minuter, men inte 2 möten om dagen. Wow, och jag bara, Jesus, du kan bara göra detta. Ja. Det var i februari, så nästa bilder som kommer in, det är ju april. När jag var i Zambia och Kenya. Och det var ju fantastiskt att åka till Zambia. Där jag har en kompis som driver faktiskt också tv-station. Och han gav mig möjligheten att predika och vara med på tv där. Och så har vi haft livebön. Och så var vi i Kenya här med bilderna med 1000 personer under tältet då. Som samlades och jag kunde predika. Och du vet, man bara står där och säger, Gud, jag drömde om allt detta 2001, 2002. Men jag gjorde ingenting. Jag bara sa, Gud, använd mig. Men jag gjorde ingenting. Jag bara stannade hemma och ville bli använd av Gud, men så hände ingenting. Mm. Men när jag tog det här steget och så visade Gud, wow, jag öppnade den vägen, den dörren. Och så, då var ju april som jag var där. Och nästa bilderna som vi kommer att få se, det är ju från... det är också Zambia. Så om du fortsätter, ja, jag ber för människor. De kommer fram i hundratals, speciellt barnen. Om ni tittar på den här bilden, Camilla och Amanda, så ser ni barnen som kommer fram. Mm. Och vi har inte sagt gå ifrån, utan vi sa kom. Det var ju ungefär mellan 100 och 200 barn. Wow. Och så det här är församlingen i Mbarara i Uganda, där vi var i oktober. På en konferens som heter The Appointed Time. Och pastorn, han gav mig församlingen, 7000 personer som är med. Han bara, åh, du kommer, allt det som jag har, det är ditt. Så jag kunde predika hur mycket jag ville. Fantastiskt. Och folk där, de förstår inte. Jag förstår inte heller att folk kan göra på det viset. Men Gud är med. Det vill jag säga. Ja. Gud kan använda oss där vi är. Gud kan använda dig där du är. Men du måste verkligen från ditt hjärta bara säga, Gud, använd mig. Jag behöver kanske inte åka till Afrika. Jag kan bli använd av dig här. Ja. Mm. Och sen nästa bilderna som kommer för att avsluta det hela. Det var ju, ja, det är fortfarande Uganda. Men då ville jag vänta på några bilder, de som kommer när jag var i Serbien, då, bland romer, där är det. Så i Vranje i Serbien, då kommer det ungefär 100 personer på mötena, det är bara romer. Wow. Och mitt hjärta börjar brinna för romer. Wow. Och jag har fått så många kontakter och vi var ju där och betjänade människor. De trycktes så många personer där inne. Och den här bilden kan vi stanna. Jag predikade och så säger jag under predikan, är det någon som vill ta emot Jesus? Ingen kom. Och jag tänkte, men vad ska jag göra nu? Och jag bara känner Guds ande bara manar mig, fortsätt prata. Fortsätt prata om Jesus. Och jag fortsatte prata om Jesus. Plötsligt, mitt i predikan, så började de här tjejerna komma fram. Och jag frågade, vad vill ni? Vi vill bli frälsta. Vi vill ta emot Jesus. Och i samma sekund så säger Guds ande, om du gör din del, predika om Jesus, så sköter jag resten. Yeah. Amen. Och du vet, jag ryser nu när jag tänker på det. Vi ska göra vår del. Vi ska predika om Jesus. Och det är det vi gör på Vision Sverige. Det är därför vi har Sverige Live. Det är därför vi har call center. Det är därför vi delar Guds ord. Vi ska tala ut Guds evangelium. Och då fungerar det jättebra.
Ja. Hur använde Gud er under 2019? Camilla, ja, precis. Jag har inte varit på någon missionsresa. Nej. Utan jag tror att i de här små samtalen. Och jag bara förra veckan fick jag sitta och tala med min dotters kompis om Jesus. Ja. Och det var liksom så öppet. Och jag fick berätta varför Jesus var tvungen att dö. Alltså förklara verkligen vad Jesus gjorde för oss. Så att vi kunde liksom få förlåtelse. Och sen var så här, men kan du berätta vad han har gjort för dig i ditt liv? Jag fick berätta om under han har gjort helanden. Mirakler med ekonomi. Ja, du vet, det var fantastiskt. Hon ville inte liksom sluta lyssna. Nej. Och jag tycker det är så härligt. Mitt i vardagen. Mitt i vardagen. Mitt i vardagen. Ja, i soffan. Och med lite glögg och pepparkakor. Alltså, det där älskar jag. Och det är nog kanske där jag fungerar som bäst. Jo, men det, vi är inte kopta för att alla ska åka till Afrika. Nej. Gud, det fungerar inte så i Guds rike. Nej. Nej. Han vet vad han har dig och dig och dig och mig. Ja, och då flödar vi. Min bror till exempel, han sa till mig, aldrig i livet att jag åker till Afrika. Nej. Men det är samma mamma och pappa. Ja. Han är frälst. Ja, jag är frälst. Men jag brinner för detta. Ja, han vill bara säga, nej, jag vill vara där jag är. Precis. Och tjäna Gud. Men det är helt okej. Okay. Ja, annars hade det blivit jättekonstigt. Ja. Och att jag tror att man får vara öppen att liksom när det tillfället ges. För vi alla har ett val. Att ska jag vittna eller ska jag inte vittna? Alltså det där. Ja. Och att Gud vill liksom, han är med. Och när vi ställer oss som du gjorde, men jag är här, använd mig. Då kommer han använda oss. Absolut. Ja, ja, jag tänker att de flesta människor har ett vanligt jobb. Eller hur? Jag tänker även för dig. Det mesta av tiden är du 9-5, 9-5. Här i Sverige, och där kan vi också, vi är levande ljus där. Alltså vi är missionärer i vårt arbetsplats, där vi är med grannarna, allting, att låta ljuset lysa. Men jag vet, för mig, jag har alltid brunnit för brustna människor. Jag kommer själv från en väldigt trasig bakgrund och fått jobba mycket. Och Gud har fått jobba mycket med mig, så att just det här året, efter 4 år, blir jag äntligen klar som samtalsterapeut. Mm. Och för mig ser jag oftast där, sitta 2 personer i ett rum. Men för mig, Fadern, Sonen, den helige Ande är med mig. Den helige Ande är med i samtal med brustna människor. Och för mig, jag ser det verkligen som ett missionsfält. Mm. Även om jag kanske inte säger ordet Jesus. Men jag upplever hur Jesus är där, för att han kom. Han sa att han kom för de sjuka, inte de friska. Och många människor, alla vi egentligen har saker där vi behöver hjälp. Vi är brustna i våra själar. Och det har varit väldigt befriande för mig att också se att, wow, där kan jag vara missionär. Jag tänker kanske för några som tittar, de tänker, ja, men de hör din berättelse. Eller, jag vet, du är väldigt frimodig och oftast kan jag känna, men jag är inte så bra. Men när jag bara är mig själv och inte tänker att nu ska jag prata om Jesus, då bara flödar det. Jag tänker för dem som kanske lyssnar, som jobbar i sjukhus eller med barn eller vad som helst. Där man går fram och Jesus är i sig, då är man en missionär för Jesus. Och jag kan faktiskt flika in apropå det här med missionär. Ja. För att vi hade en gästpredikant för några år sedan i vår kyrka. Och han pratade just om att alla är missionärer. Även om du behöver inte åka till Zambia eller Rwanda. Utan du kan missionera. Och så avslutar han hela predikan med att nu ska vi alla be. Och så ska vi låta den helige ande visa er en person som ni ska vittna för nästa vecka. Okay. Och du vet, så alla var så här. Och så dök det upp en kollega till mig som var chef på en annan avdelning på mitt jobb. Och som jag jobbade på då. Och jag tänkte, nej, alltså det skiljer liksom 15 år i ålder. Du vet, det var så här, vi hade inget gemensamt. Men Gud, varför visar du mig den här personen? Kunde du inte tagit någon av dem som jag har bett för i 15-20 år sedan? Och så tänkte jag, åh hjälp. Och så blev jag lite så här, okej, nu kom måndagen och så skulle jag ju vittna då. Och så vet jag att jag mötte henne i korridoren på jobbet. Och jag bara, nej. Jag bara gick där, hej. Liksom, var
totalt vågat inte. Jag tänkte det var pinsamt. Vad ska jag säga? Jag kan ju inte säga hej, Jesus älskar dig. Så jag vågade inte. Och så gick jag hem och så kände jag jättedåligt samvete. Gud, du har visat mig. Jag måste ta kontakt med henne. Mm. Och så på tisdagen var det. Och så mötte jag henne i korridoren igen. Och så bara stannade jag och så sa, jag måste bara förberätta vad som hände. Jag går ju i kyrkan som du vet. Och så berättade jag att jag upplevde att Gud ville säga att han älskar henne och sådär. Mm. Och hon tittade på mig så här. Jaha. Helt pokerface. Wow. Och så bara gick hon därifrån. Och jag tänkte, nej! Det där var ju inte Gud. Du vet, så här, åh, vad pinsamt. Men jag kände ändå att jag hade varit lydig. Ja. Så jag var lite såhär, yes, liksom. Ja. Men det kändes som en flopp. Men det som hände då, att på onsdagen, då kommer den här kvinnan till mig och letar upp mig. Och bara tar tag med mig och säger, du, det där du sa, det har berört mig hela natten. Nej. Ja. Mm. Alltså det är så fint. Och kan jag få följa med dig till din kyrka? Men du ser. Och du vet, ja, det är klart du kan. Du vet, det var så öppet. Det tog bara, hon blev frälst söndagen därpå. Kort därefter blev hon andedöpt. Jag fick döpa henne i vatten. Amen. Hon var totalt förberedd. Yes. Jag säger inte det otroligt. Mm. Men jag hade ju ett val, förstår ni? Att göra det och inte göra det. Ja, precis. Mm. Och vi är alla missionärer. Mm. Ja. Ja, det var. Jag kan också dela, för några år sedan på mitt jobb, vi är ju ungefär 1000 anställda på huvudkontoret. Mm. Och då fick 120 gå hem. Mm. Så jag tänkte, vad ska jag göra? Så jag skrev på våra intranät att det finns faktiskt kristna på företaget. Så det står mitt namn då. Det finns faktiskt kristna på företaget som ber för de som får gå och för deras familjer att de ska klara av den här stressen och ja, depression och allt som, ja. Och så tänkte jag, Jesus välsigna detta, för jag visste inte hur får man göra detta och inte på ett svenskt företag, ett stort företag. Så jag tryckte på enter, tjup, så går det iväg. Och halvtimme senare, 45 minuter kanske, så får jag meddelande från våran högsta HR. Oj. Och Sora, vad tror du är? Det är ingen religiös församling, det är ju företag. Jag bara, åh Jesus, vad har jag gjort? och så säger hon, jag tar bort det bara så du vet. Och jag bara, okej, gör som ni vill. Om det är okej att ni annonserar om yoga och sådana saker, det är jättefint på intranätet. Men när jag berättade att det finns kristna som ber, då tog de bort det. Mm. Men under de här 45 minuterna, eftersom vi är 50 000 anställda på alla kontinenter, så har folk börjat skicka mejl från Kina. Och så skriver de, ja, jag fick ju det här Google Translation. Och vad fint, och från främmande folk. Jag är på gymmet och så tränar jag och så säger, är det du som är Sora? Ja, men du, jag kommer ihåg när du skickade det här fina meddelandet på intranätet. Wow. Vad jättekul att träffa dig. Och så. Ja. Och jag tänkte, Gud, du kan göra många saker osynligt, det som inte vi vet. Mm. Men om vi är bara lydiga, precis som du, så finns det säkert några som blev välsignade. Precis. Jag vet inte vad som hände i Kina och i Australien, men de har läst det. Ja. För det var ju där. Ja, underbart. Så vi ska ju vara mitt i vardagen tillgängliga för Jesus. Ja. Halleluja. Ja. Och att vara sig själv tror jag är jätteviktigt. Mm. För jag vet, vi har hängt ihop i många år och man kan tänka så, oh, men jag är inte så fri. Nu säger du att du inte var frimodig, men jag vet att du brukar vara det. Men det är lätt att man kan jämföra sig själv med andra eller tänka, jag är ingen evangelist, jag är inte så här. Men alla, som vi har sagt, har Jesus i sig. Mm. Och jag tror att ju mer man är sig själv och äkta, ju mer naturligt det blir. Och lättare blir det då, för Jesus är bara flödig igenom. Absolut. Mm. Så det är jätteviktigt, även för de som tittar, ni som tittar, att bara veta att men bara var dig själv. Mitt i vardagen, kanske du är på någon fest eller du har gått in på något och tittar på det här. Men att bara var dig själv. Mm. Mm. Och vi har pratat lite om att le och bara visa att, ja, att vi är glada. Ja. Häromdagen, faktiskt igår, så gick jag på gym och så kom en kille och sa, hej, hur mår du? Och i samma sekund så började jag, vad ska jag svara? Så jag mår toppen, sa jag.
Jaha, varför då? och då samma sekund då manar mig den heliga anden bara. Berätta för honom varför. Mm. Och jag, det var några andra killar där, så sa jag, för jag är frälst. Mm. Och han bara, chokladen. Han var så chockad så han började prata om choklad. Och jag bara, vad har chokladen med det att göra? Mm. Nej, men han visste inte vad han ska säga. Nej. Och jag bara, men hur kan inte jag vara glad? För jag är frälst, mitt namn är skrivet i livets bok. Ja. Han bara tittade på mig, tog på sig kläderna och bara, ja. Men vi ska ta tillfälle, kanske inte så drastiskt som jag kanske gjorde det som. Men jag tänkte, men okej, jag bara drar det här. Ja, så jag, kan inte, jag får inte stryk i alla fall. Nej, precis. Han får tänka till, varför är jag glad? Varför är du glad? Det är nämligen så att du kan skriva till oss och berätta, varför är du glad? Det skulle varit jättekul att läsa i kommentarerna. Du kanske har upplevt någonting, skriv till oss så nästa år när vi börjar med Sverige Live så kan vi faktiskt läsa vissa berättelser om vi får på mail eller på sms eller på något sätt. Ja, underbart. Underbart. Har ni något annat som ni vill lyfta upp eller ska vi ta en sång? Nej, vi kan ha en skratt och vi kan skratta och sen dra en sång. Nummer 14, skratt nummer 14 nu. Ja, vi är på väg mot att bli barn. Skrattet. Ja, precis. Ja, underbart. Ja, men då gör vi så att under sången så skrattar vi jättemycket här och jag hoppas att du skrattar hemma också. Om inte så kom hit till Göteborg, skratta med oss. Men under tiden så tittar vi på en sång. Surrender now, I give you everything.
Ja, nu är det min tur att säga någonting som Gud har lagt på mitt hjärta. Och jag vill gärna göra det på ett sätt som Gud har talat till mig. Och jag vill gärna förmedla till dig. Jag hoppas att det går jättebra. Vi kan börja läsa från Johannes uppenbarelseboken, kapitel 5 och vers 1. Det står så här: och jag såg i högra handen på honom som satt på tronen en bokrulle med skrift både på insidan och utsidan, förseglad med 7 sigill. När jag tänker på den här bilden så ser jag en konung som sitter på sin tron och bara lyfter upp högra armen. Och när du läser Bibeln, att när Gud lyfter upp högra armen, det betyder att han har auktoritet. Det är någonting som han äger, det är han som är auktoritet. Och han i sin högra hand så har han en bokrulle. På den tiden så var det ju bokrulle som var förseglad med vax och så kanske en ring eller någonting. Så att det är kungens auktoritet, kungens sigill. Det är så här att om du som är ju, som inte, om det inte är ditt namn som står där, om du öppnar det här bokrullen så är straffet är ju döden. Men du vet, Jesus har sagt att jag har kommit in till den här världen för att bryta den här sigillet. För om du läser vidare så står det: ingen i himlen eller på jorden, under jorden, kunde öppna den här bokrullen som fadern håller i sin högra hand. Men så finns det en som har kommit till jorden, som har dött, som har uppstått. Vår frälsare Jesus, det är han, lammet, Guds lamm, som kan bryta det här sigillet. Och sån glädje blev det i himlen. Och jag bara tackar Gud för att när han kommer in i vårat, på det här jorden, så har gjorde han det bara gott. Och sen blev en kille som heter Paulus frälst. Och han skriver också många saker som är så fantastiska. Och jag vill bara peka på att vara det här brevet, att du och jag ska vara det här brevet som det står skrivet på insidan och utsidan. Vad är det jag vill peka på? Ni vet inte vad som finns i mig. Jag vet inte vad som finns i dig. Ni ser utsidan, men ni ser inte insidan. Men Jesus Kristus, för honom är allting öppet. Det är han som bryter det här sigillet. Han kommer in i dig. Han kommer in i mig, han tittar i mig. Och om vi ska läsa andra Korintierbok kapitel 3 och vers 3. Det står så här: det är uppenbart att ni är ett Kristusbrev som är ombesörjt av oss och skrivet inte med bläck utan med den levande Gudens ande. Inte på tavlor av sten utan tavlor av kött på människors hjärtan. När vi träffas som syskon, då vet vi att du är ett Kristusbrev. Jag är ett Kristusbrev. Vi är förseglade med Jesu blod. Han kommer in på insidan. Han ger dig som ingen annan kunde ge dig. Han ger dig ett nytt liv. Du är en ny person och förseglad med det heliges andes sigill. Du tillhör Jesus. Och det är många människor när vi pratar med dem. De är så rädda för djävulen och det här chippet och vilddjurens märke. Men jag bara säger, ni behöver inte vara rädda. För vi är förseglade med det heliges andes sigill. Jag tillhör Jesus. Och Paulus skriver också, ni är en väldoft för människor runt omkring, väldoft av Jesus. När jag kan läsa lite grann några verser här i kapitel 2 och vers 14. Men vi tackar Gud som alltid är för oss och han för fram oss till i Kristi segertåg och genom oss överallt sprider sin kunskaps väldoft. Vår Kristusbrev, oavsett hur du känner dig. Om du går upp på morgonen och det kanske är jobbigt, du har huvudvärk,
Men du är fortfarande Kristus brev. När du går på jobbet och du har ont i axlarna eller knäna eller någonstans. Men du är fortfarande Kristus brev. Varför? För du är förseglad med den helige andes sigill. Jesu blod finns över dig. Jesus är din frälsare. Och den här kroppen, ja, den förfaller. Och en dag kommer du in i graven. Men din ande kan inte dö och du kommer till Jesus. Så var en väldoft. Nu lämnar vi snart 2019. Var väldoft för Jesus i 2020. Var en väldoft för honom oavsett hur du mår. Du vet att ditt namn är skrivet i livets bok. Vad är väldoft för Jesus i 2020? Ja, det är många som har nyårslöfte. Jag vill uppmana dig idag, bara några timmar innan vi lämnar 2019. Tänk till och så läs Andra Korinthier bok, brev kapitel 2 och 3. Så att Gud kan ge dig lite mer insikt vad det betyder att vara Kristus brev. Är jag redo att du, så när du kommer in, om du ser vad du ser bara på utsidan. Men även den här utsidan, precis som vi har pratat om att skratta och berätta om Jesus. Du måste ju nästan möta Kristi kärlek genom utsidan. Sen när vi är närmare vänner, då kan du inse vad finns på insidan av mig. Jag kan inse och veta vad finns på insidan av dig. Och då knöts vi tillsammans. Då är vi riktiga syskon i Kristus Jesus. Och tillsammans är vi väldoft för Herren. Så nyårslöfte. Var Kristus brev med väldoft runt omkring dig. Gud välsigna dig. Nu ska vi titta på en sång och så fortsätter vi samtala. Holy Spirit, come and fill this place. Bring us healing with your warmth. Embrace, show your power, make your presence known. Holy Spirit, come fill this place. Holy Spirit, come fill this place. Oh, my heart is longing just to hear from you. My soul is waiting to know someone who can take us higher, help us make it through. So won't you please come and set us free, Lord. Holy Spirit, come and fill this place. Bring us healing with your warm embrace. Show your joy that you bring. So send your glory, make our praise complete. Send down the rain, touch us once. This place, breath of God.
Nu är vi tillbaks tillsammans igen. Ja, ska vi vara väldoft för Jesus? Absolut. I 2020 med. Det är väl bra nyårslöfte, eller hur? Absolut. Inte träna, jo det är jättebra. Men att vara väldoft för Jesus, det är fantastiskt. Mm. Sprida kunskapens väldoft. Så folk bara kommer till dig. Varför är du så glad, Amanda? Ja. Ja, varför Jesus du? Älskar mig och han älskar dig. Ja, varför skrattar du? Ja. Ja, det är underbart. Tänk att få den här frågan. Varför är du glad? Mm. För när allt är runt omkring mörkt och så kommer du bara som en frisk fläkt. Precis. Folk blir nästan irriterade. Varför är du glad? Ja. Och då har du, men jag är det bästa och bästa. Ja. Jesus Kristus. Ja. Och där är det också att man ska vara det till dem. Ser du någon som gråter, då vet vi att då går vi och sätter oss bredvid dem. Mm. Alltså man gråter med den som gråter, man skrattar med den som skrattar. Men vi kan vara, inom oss kan vi bära den glädje och vara det som behövs för dem runt omkring oss. Men visst, att vara glad i Herren betyder inte att ibland har vi gråt inom oss också och smärta. Men vi har honom som är med oss genom berg och dal och allting. Det är sant. Han är heden. Ja. Men hörni, vi har några minuter kvar innan vi avslutar det här programmet. Och jag tänkte att vi ska prata lite grann hur alla vi hamnade på Vision Sverige och hur vi hamnade här i Göteborg. Mm, ja. Så det är faktiskt en resa som vi vill gärna berätta lite grann. Vi har inte så många bilder och videor och så, men några har vi. Jag har aldrig sett mig som en programledare. Utan jag är predikant. Jag predikar på missionsfältet och så. Och oktober-november 2017, så jag är i Uganda och jag har en kamera som jag har köpt för att filma mina möten. Mm. En dyr kamera för mig. Jättebra kamera, för det är två knappar, stopp och start, eller record och stopp. HD-kvalitet, jättefint Panasonic-kamera. Så jag är i Uganda och vi sitter i en bil och så pastorn berättar och talar om för mig. Åh, Soran, vilken fin kamera du har. Tänk om vi skulle kunna få det här, ha kamera i Uganda. Och så säger jag bara, men du vet, när Gud välsignar mig med pengar så kan jag ge dig den här kameran. Och i samma sekund så helige ande bara säger, men kan inte du göra tvärtom? Kan inte du ge ut din kamera först? Sen ska jag välsigna dig. Mm. Och jag är det köttet som skriker? Du vet. Och jag bara, men Jesus, 20 sekunder, 30 sekunder. Jag bara, men jag känner bara det är din helige ande. Mm. Så jag sa, pastorn, låt mig starta från början. Jag tar tillbaka det som jag sagt. Mm. Så jag sa, här kommer. Så jag tog kameran och bara gett till honom. Har ni dator? Nej.
Har ni dator? Här har ni dator. Har ni minneskort? Nej. Har ni minneskort? Laddare? Allt. Så jag åkte hem tomhänt. Min fru frågade, vad är dina grejer? Jag var verkligen, jag fyllde med ananas och avokad. Från Uganda, för inte. Sen går jag bort där. Jag tänkte, nu ska jag få en ny kamera. Nu ska jag få, du vet, Gud ska välsigna mig. Ja, det hände ingenting. December, januari, februari, hände ingenting. Och i februari är jag i Zambia. Jag predikade precis i den här församlingen som pastor som har den här tv-stationen. Och då sitter Ruben, våran Ruben, och hans fru Solfrid sitter i Sverige. Och så tittar de på mig i Zambia. Och så säger helige ande, det här pastorn gör för Soran så ska ni göra när han kommer tillbaka. Utan att jag visste det, så bokade han möte med pastorer i Stenungsund och allting. Och så när jag kom tillbaka så säger Ruben, du, jag har bokat ett möte med pastorer, vi ska göra tv här. Och jag bara, med vem? Vad? Med dig? Nej, men Ruben, så jag ringde. för att förkorta hela historien så började vi i maj 2018. Och så började vi program efter program. Och så tänkte jag, vem ska jag ha som gäster? Och så plötsligt så tänker jag på dig, Amanda. Mm. Och du kommer ihåg det? Ja, jag kommer ihåg. Och du var så skraj. Ja, kommer och ja, precis. Och då gjorde vi programmet. Och sen var det ju så att du kom en gång till. När du skrev den andra boken. Mm. Och kort därefter så är det Kristoffer som kände dig. Yes. Han bjöd dig till Stockholm. Ja, i början av det här året. Precis, ja. Så det var några månader som har gått. Och då frågade Gavda dig, skulle du kunna tänka dig att vara programledare? Var du rädd eller var du glad? Hur kändes alltså, det? Jag trodde att det var ett skämt först. Ja. Jag trodde att det var sån där program, du vet, jag letade efter den dolda kameran. Jag kommer ihåg, jag satt i min sons rum. Och jag tog det här samtalet och jag tänkte, nej, men jag ska bara säga det som jag redan varit på Sverige Live. Jag vill inte tillbaka. Och då säger han, hej, jag undrar om du vill vara programledare för TV-vision Sverige. Och jag nästan började skaka. För jag tänkte, nej, men det här kan inte vara sant. För hela mitt liv aldrig tänkt på TV. Var jätteblyg som barn och sånt och gillar knappt att någon ska ta mitt kort. Och sen just den här känslan han pratade med, för jag tänkte, tänk om det är Gud. Tänk om det är Gud. Ja, precis. Tänk om. Tänk om. Och då ringer jag till Camilla, för att vi är så bra vänner. Mm. Och vi har bett ihop alltid när vi ska fatta stora beslut. Så då, Camilla, du fattar inte vad jag har fått för sked. Och då börjar vi be ihop. Kommer du ihåg det? Och hur blev det för dig då? Är det Amanda som frågade dig? Eller då det? Ja, det kom lite senare. Det kom lite först senare. Det här var om jag ska tacka ja eller något. Och du vet att du sa så här, jag ska ge besked då och då. Och jag kände en helig ande manade jättestarkt. Vi kan inte vänta, vi måste be. För du behövde få tilltal, ett bibelord att stå på. Ska jag göra det här eller inte? Liksom. Och det var så stark bön. Alltså jag fick ju sån nöd. Så jag vet att jag låg raklång i vårt bönrum. Och tårna bara spruta. Och jag kände Guds hjärta. Alltså han vill nå människor. Det är det som är grejen. Det är inte att du liksom sitter här och precis att Amanda skulle synas. Utan det är människorna som han vill möta. Och det var så starkt. Och så tror jag att jag fick ett bibelord. Och det var något löfte du hade fått det första när du blev frälst. Det var liksom, precis, det var jag fick min bekräftelse i stunden. Men jag vet att Guds ande kom väldigt starkt över dig. Du fick nöden, just Guds hjärta för de som ska titta i framtiden. För det är det handlar om, just eller hur? Det. Vi är verktyg i Guds händer. Och då tackade jag ja. Och i samband, jag tror det var utan att vi hade pratat med varandra, då skulle du komma in i TV-vision Sverige. Ja. Så det var typ, det var så förberedd av Gud på något sätt. Alltså, nu kommer vi snart till dig sen. Yeah. När du blev, men bara för att kronologiskt prata lite. Det är februari månad i år. Och samma kväll
ska Kroatien möta Sverige i handboll. Och jag förberedde mig för att titta på, jag är både kroat och svensk. Ja, ja, så. Ja. Det är ju det bästa. Då vinner när Kroatien spelar mot Sverige, då är jag kroat. men hur som helst, så ville jag titta på matchen. Mm. Och hela handen bara säger till mig, men du vet Soran att det är lovsångskväll i kyrkan idag. Och du vet, när Gud talar, han sa inte du ska dit, utan han bara, du vet att det är lovsångskväll ikväll. Det är samma tid. Och jag bara, Gud, vad ska jag göra? Jag vill gärna se på. Och jag bara, så, nej men det var så starkt. Så säger jag till min fru, du åker till kyrkan. Nej men ska du inte se på matchen? Nej, jag ska inte se på matchen. Det var jättebra att jag inte gjorde det, för Sverige vann stort över Kroatien. Så det var ju bra för den delen. Mm. Sen är jag i kyrka och jag sitter där och ber och bara. Och så plötsligt så frågar Gud mig, Soran, älskar du mig? Är du desperat efter mig? Mm. Och jag bara, Gud, du talade till mig hemma om att det finns lovsångskväll. Mm. Så när jag är här så frågar du mig om jag är desperat efter dig. Och jag sa verkligen så, Gud, jag kan inte ljuga. Jag är verkligen inte desperat. Men jag älskar dig. Mm. Och hjälp mig att vara desperat. Mm. Så säger han, om du är desperat, så som den här änkan var desperat efter mat och överleva. Med Elia, ni vet, den här 17, andra Konungaboken 17. Mm. Då är mina armar inte för korta. Och mina förråd är överfyllda för det att bara komma och hämta. Mm. Så jag sa, och du var ju framme och delade ett ord. Så jag kom efter och så tog jag micken. Det, jag minns det som igår. Och så säger jag, jag måste berätta vad Gud har gjort och sagt. Så jag delar detta. Så jag sätter mig efter det. Så hör jag, tick, telefonen. Så tittar jag på. Och då är det en kille som heter Gavdat. Mm-hmm. Som jag inte vet vem det är. Jag är bara kompis med honom på Facebook. Hej broder, han skrev på engelska. Hej broder, jag skulle gärna vilja veta mer av Lighthouse TV och det ni gör. För jag har följt er i 3 månaders tid, typ. Okej. Okay. Frågar jag Ruben, känner ni honom? Nej, men det är ju säkert... Jag tror han jobbar på Vision Norge. Så jag ringer honom och så säger han, du, jag har kollat på era program. Jag skulle gärna vilja att ni börjar sända på Vision Sverige. Mm. Wow. Där började det. Och jag tänkte, Guds arm är inte för kort. Nej. Den når till Norge, den når till Zambia, den når till vilken plats som helst. Exakt. Och hans förråd är överfyllda, bara kom och hämta, jag behöver det. Och Gud bara, okej, om du ska upphöja mig så finns allting tillgängligt. Ja. Så då kan vi titta på några bilder. I 29 april 2019, alltså i år, så har det här gänget kommit från Norge. Och då sände vi första program på TV-Vision Sverige. Det är ju Jan Hanvold, det är ju han ägare på Vision Norge och Sverige. Och det är vår kära Gavdat där som sitter. Så vi är ju med i första programmet då. Och det är underbart att få sitta där med dem och bara sända live på Vision Sverige. Och det var ju seger, absolut. Gud har... så mycket för oss. Bara vi lyssnar och vill bli använda av Gud. Mm. Sen därefter så var det så att vi sände på onsdagar. Mm. Och församlingen kom och sa att vi behöver onsdagar. Så då var vi, ni minns då, vi hade ju problem då. Men under tiden då har du kommit in i bilden, eller hur? Jaha. Hur blev det till? Ja, det var ju Amanda. Det var Amanda. Jag får skylla på henne. Ja. Ja, för jag tackade ja med genom hennes bön och stöd. Och sen var det att jag skulle köra på torsdagar varannan torsdag. Men då behövdes någon annan. Och jag tror att jag skulle sova, eller jag kommer inte ihåg, eller jag skulle precis somna eller mitt i natten. Jag vaknade och fick Camillas namn. Men Camilla, det är hon som ska vara. Så jag skriver till Camilla på morgonen. Hej, jag bara tänkte på dig som programledare. Skrev till Gavdat och det bara känns som det var meningen, men du får berätta hur det var nu. Ja, nej, precis, för du frågade mig, jag tänkte, nej, alltså jag gillar ju inte heller att synas, sitta framför kameran. Jag har alltid skojat och sagt att, och vara studiovärdinna.
behind the scenes, liksom. Det älskar jag. Alltså, okay. Det hade varit jätteroligt. Och ta i hand om gäster och välkomna in och sådär. Men jag har suttit fast i fruktan, verkligen. Mm. Alltså, och synas och prata framför folk, nej. Det har varit det värsta jag kan tänka mig. Mm. Mm. Så det här är ju ett litet mirakel faktiskt. Mm. men jag hade ju, liksom, jag visste ju, när du sa så och sen Gavdat ringde och frågade, så visste jag ju Guds hjärta. Mm. Jag hade ju fått den där i förbön för Amanda. Ja, exakt. Så jag visste, ja, det här är, och det går i linje med det som ligger på mitt liv och på ditt liv. Och liksom att resa upp en armé av kvinnor. Mm. Och Gud ger en plattform som är helt magisk. Mm. Mm. Så det var liksom, jag bad och fastade någon vecka och liksom, och bollade med min man och barn. Och de bara, ja. Det var liksom ingen, det var liksom självklart, ja, men menar du det? Sådär. Precis. Ja, men det tycker du ska göra. Och sen började jag googla så här. Finns det någon programledarutbildning man kan gå? Hur gör man? Liksom? Men det blev bara, vi blev utkastade bara. Nej, men och sen kom du in och vi blev jätteglada. För vi behöver kvinnor. Och bra mix. För man kan inte bara vara en person. Folk kommer tröttna på en. Men det, därför är det väldigt bra att vi är så olika och så många olika åldrar också. Mm. Nu efter det här beslutet som församlingen hade, då behövde vi hitta en lokal. Och då var jag var ju själv och tittade på den här lokalen. Du, Camilla, gav oss, vi var ju tillsammans och tittade på. Och jag minns en söndag så står vi och så säger jag till dig, och så står din man där också och lyssnar och så här. Och jag bara, vi behöver en lokal. Och så plötsligt, för att förkorta hela historien, på bara 2 dagar tror jag, från det här ropet och hela mitt hjärta och era hjärta, Gud, vi måste börja sända från augusti. Då fixade Gud detta. Och det ni ser här, det är Guds mirakel. Och du sa behind the scenes, titta vad fin du gjort. Det är du som har fixat det här fina. Design. Jag tycker det är jättefint. Men det som vi ska lyfta upp. Det är en resa från att till exempel bara ge bort en kamera för att lyssna in Guds röst. Mm. Fasta, be och bara agera. Mm. Och då sitter vi här på nyårsafton 2019. Ja. Och man säger tack Jesus. Ja. Eller hur? Ja, vilken resa vi har haft. Ja. Jag sa till er förut, om någon hade sagt till mig i början av året att du kommer avsluta ditt år och sitta i en studio, hade jag bara skrattat. Ja. Men det är just det jag tycker det är så fint, för att Gud vill nå människor och han vill använda tv. Och jag fick gå en resa själv, för jag har aldrig haft det. Jag och min man, vi har inte ens tv, så det är väldigt ironiskt. Så i början jag var lite så här, men jag vill inte vara program, jag vill inte tv, det är så bra, Gud. Men det var verkligen, jag fick Guds hjärta, både genom din bön, men tv är bara ett medel, det är bara ett verktyg, för Gud älskar människor. Och vill han använda sådana som vi då var, då det är hans problem, men han ville nå människor som tittar, för att vi har en far i himlen som älskar alla människor. Kanske några kommer aldrig kunna komma till kyrkan eller våga, men han vill nå ut. Och jag har verkligen fått upp ögonen, för media är en kanal som Gud vill ha. Han vill vara herre över media. Han vill komma in i tv-världen. Ja. Absolut. Ja, vet ni vad? Vi har 3,5 minut kvar. Oj, det här programmet, det gick fort. Vi ska ju lyfta upp våra vänner från Stockholm också. De har ju kämpat i 4 år innan vi kom in i bilden. Så Kristoffer och Ketty och Carl-Gustav Severin och Mikael och Jonas och de gänget där i Stockholm. Så fantastiskt. De tränade oss också lite.
precis. Fick åka upp och men så som fin. Ni sa förut, vi är en familj. Ah. Yes. Så nu sänder vi från Göteborg, förra årets år från Stockholm. Mm. Men det spelar ingen roll vad vi sänder ifrån, vi är en familj. Yes. Och jag hoppas att du har blivit välsignad inför den här kvällen. Vi ska avsluta med att inbjuda folk att bli frälsta. Mm. Mm. Nyårslöfte är okej, en annan sak, men att bli frälst 2019. Mm. Ah. Det kan vi också göra tillsammans. Mm, yes. Och nu har vi tre minuter kvar. Mm. Så vi vill ge tillfälle till dig att bli frälst. Ta emot Jesus. Mm. Så är det någon av er som vill leda människor och fråga om de blir frälsta? Eller om jag gör det? Mm. Det spelar ingen roll. Nej, jag kan absolut göra absolut. Det. Jag känner att det finns människor som tittar där ute och du kanske är sjuk. Du har ingen möjlighet att vara med på någon nyårsfest och du är lite ledsen. Men Gud, han ser dig. Och det var meningen att du skulle faktiskt vara här för att kunna titta på den här nyårsvakan. Och han älskar dig. Och det står så här i Romarbrevet kapitel 10 vers 9 att om du med din mun bekänner Jesus var Herre och ditt hjärta tror att Gud har uppväckt honom från de döda, då blir du frälst. Det är så enkelt att bekänna med sin mun. Jesus, jag tror att du dog för mig. Och jag bekänner också att du är Herre i mitt liv. Då är vi räddade. Mm. Som Soran talade om innan. Då är vi räddade. Vi är frälsta. Vi behöver inte oroa oss för nästa år. Utan Gud är med dig. Han vill vara en god far. Och han vill verkligen liksom kroka arm med dig. Och gå över nyår och in i 2020 tillsammans med honom. Så är det. Det är så enkelt. Människor kan göra det väldigt svårt. Att man behöver kunna massa saker och man behöver förstå Bibeln. Nej, det är bara, så är det inte. Ett enkelt ja och sen är du frälst. Mm. Ja, fantastiskt. Ja. Underbart. Skriv gärna till oss och så skriver du jag har blivit frälst. Klockan är snart 9 på nyårsafton och jag vill gå in i 2020 som en ny person. Ja, vad underbart. Mm. Det är ju, vi ska ju äta snart något efter programmet och så kommer vi tillbaka 5 minuter innan nyåret. Innan minnat. För att vara med dig. Vi kommer live då. Mm. Så vi ska be in 2020 tillsammans med dig. Vi ska dela några enkla ord. Alla tre av oss. Mm. Och så ska vi fira det här nya 2020. Yes. Underbart. Mm. Jag brukar säga tack mina gäster, men ni säger till mig tack mina gäster. vi är ju det är inga gäster idag. Vi är ju tillsammans som en familj. Tack så jättemycket att ni ville vara med oss de här 2 timmarna på nyårsafton. Vi säger tack och hej. Tack. Om några timmar så är vi tillbaka. Ja. Ja. Tack så mycket. Tack. Ha det så bra. Vi ses. Hej.